Vi kommer att ha lite samtal mellan er och sen ni kommer också att fråga vad ni vill till dem. Så välkomna. Ska vi lämna bilderna? Ska vi stänga av? Ja. Kanske vi stänger av det eller? Ja. Kan bli lite större. Okej, okay. Jag gör det. Ja. Jag hoppas att jag kan se. Det var mest för att få en liten känsla av Mexico City och det här området som ligger lite utanför som heter Nezahualcóyotl. Hörs det bra? Det är alltid lite svårt med sådana här mikrofoner. Hörs det här också? Jag kan ju säga nog. Jag kom ut med den här boken i november. Och jag var väldigt glad att jag lyckades få ut den 2021. För att då var det precis 500 år sedan Mexico Citys grundande. Det var då spanjorerna erövrade den gamla aztekiska huvudstaden. Vilket i sig inte var så en rolig händelse. Men det var ändå en märkesdag som var intressant. Jättekul att få vara här för att jag var här för ett antal år sedan och det är jätteroligt att se att festivalen fortsätter och den liksom har breddat sig och det, nu är det föredrag och utställningar och allt möjligt kring filmerna. Så det är jättekul. Jag ska kan säga några ord om varför jag vill göra en bok. Det var så att jag kom till Mexiko 1976. På 70-talet så var Latinamerika, det var lite som det här med Asien har varit för den nya generationen. Att alla ville resa ut till Latinamerika. Latinamerika är väldigt hett och spännande. Det hände mycket där. Och jag lyckades komma dit till Mexiko då. Jag skulle studera konst hade jag tänkt. Träffade en mexikan på Konstakademin. Och hamnade ute i ett slumområde som precis hade uppstått då. Slutet av, eller på 60-talet. Så att det var ungefär 10 år gammalt när jag kom dit. Och jag började fotografera och dokumentera området. Sen har jag åkt tillbaka under årets lopp för att fortsätta med dokumentationen. Eftersom jag blev mer och mer intresserad av liksom, vad var det som hände. När jag bodde där så var jag väldigt indignerad över de levnadsförhållanden som människor hade. Det var brist på det mesta. Man hade ingen elektricitet, transporten var jättedåliga, vatten var väldigt brist på vatten. Det var brist på det mesta så att människor fick ju kämpa väldigt mycket för att samhället skulle fungera. Och ju mer jag satte mig in i det där, ju mer jag förstod det då att det var ju människornas eget arbete för förändring som var en avgörande faktor där. Så jag var med på några dokumenterat möten med olika organisationer som jobbar för förändring i det här området. Sen har jag också dokumenterat in i city. För jag studerade då på Konstakademin in i centrum. Och alldeles i kvarteret bredvid visade sig senare då när jag fortsatte min dokumentation att där pågick en strid där invånarna försökte då få sina väldigt förfallna bostäder att bli upprustade. Det var ett lite liknande problem ute i de här marginaliserade områdena. Att det var väldigt svårt, dels de legala sakerna med vem ägde marken som var ett problem ute i det här nya området som uppstod i utkanten som jag har dokumenterat med Nezahualcóyotl. Där sålde man mark med falska papper många gånger om. Här inne i city visade sig att där hade många värdar försvunnit och det var skojare banditer som gick och inkasserade hyror av människor och i båda fallen var det väldigt fattiga människor som drabbades. Så att den här boken kan man säga har två fokus. Dels det här marginaliserade området som vi kan förfölja hur det då blir en del av staden, hur det växer upp och blir
ja, lyfter sig i gyttjan, så, som jag säger, eftersom det här ligger på gamla sjöbotten. Och inne i city där människor också kämpar för att få kontroll över sitt boende och få drägliga boendevillkor. Men för mig var det viktigt att det skulle vara deras egna röster som hördes. Så att basen är ju intervjuer. Jag åkte tillbaka till det här slumområdet och intervjuade dem som jag lärde känna då, på 70-talet. Och ser hur, vad som har hänt, med hur de upplevde sin uppväxt där och de kan berätta om historien. Och samma inne i city där jag följt specifikt en kvinna som heter Kristina, som har kämpat i 30 år för att få sitt hyreshus då upprustat. Hon tillhör en urbefolkningsminoritet då, Masawas. Så hon har fått kämpa både mot diskriminering och att vara fattig och inte ha några rättigheter. Ja, det var väl några korta ord för att bara berätta lite i stora drag om bokens fokus. Och sen vill jag speciellt här väl lyfta fram just kvinnorna, hur de har spelat en enormt viktig roll för förändring. Och det kan vi ju ta upp mer, men yes. Det är ju kvinnorna som har varit de som har varit på plats och sett alla praktiska problem som måste lösas. Och det visar sig att i såna här urbana rörelser så är kvinnorna ofta en majoritet. Yes. Ja, så är det. Det stämmer ganska bra. Ja. Och jag har förberett en del frågor. Jag vill bara först och främst säga tack Latinamerika i fokus och tack Jenica och tack Elena för att jag har fått vara med er här idag och presentera det här personliga reportaget tillsammans med Ulrika. Det är både intressant, inspirerande och också väldigt spännande att höra hur boken blev till. Då måste jag också tacka Ulrika för en intressant läsning. Det var väldigt lärorikt, för jag måste nog erkänna att även om jag är ursprungligen från Mexico City och jag är uppvuxen där, så fanns det väldigt många saker jag inte kände till om den här prärievargens historia, Nezahualcóyotls historia. Och det är verkligen så som du väldigt bra beskriver i boken, att Neza, citat Neza, är ett område dit man inte skulle åka. Inte som barn, inte som vuxen och särskilt inte som ung mexikansk kvinna. Det var så vi tänkte, vi som växte upp i centrala delarna av Mexico City. Nej, man skulle aldrig våga åka dit. Och det ansågs verkligen att det var endast kriminella som valde att bosätta sig där. Så det är ju väldigt intressant att du hamnar där. Ja, jag känner igen det där att man sa ofta till mig att, men vad ska du där och göra? Du som är utlänning, du behöver väl inte vara där? Ja, men det var farligt. Jag kommer ihåg att som barn och senare i tonåring så kunde det hända att jag träffade en person som bodde i Neza. Och det var aldrig, aldrig på kartan att mina föräldrar skulle låta mig åka och hälsa på någon där. Mm-hmm. Även om jag insisterade så fick jag inte det igenom. Mm. Och som sagt, jag växte upp i de centrala delarna av Mexico City. Men sen när jag blev vuxen så flyttade jag ut till utkanten av staden. Just för att jag inte hade råd att bo närmare stadens kärna. Och det var då jag kom lite närmare den här verkligheten du beskriver. Jag flyttade ut till Pantitlan, som också är en lite så fattig område. Om inte en kåkstad, men det är också en fattig område. Mm. Och jag tycker att din bok, Ulrika, är särskilt relevant. Och flera anledningar, men jag ska nämna två av dem. En av dem är att du har verkligen anammat kulturen och livet i Mexiko. Det ser man i alla referenser du gör till konstnär, författare, historia. Så jag blev väldigt, jag tyckte det var väldigt spännande att läsa, du pratar eller citerar till exempel Carlos Fuentes, José María Velascos verk och olika saker som man inte hittar ofta
i de här typer av boken som handlar kanske om fotografier och reportage. De här inte riktigt referenser till så många kulturella saker, och det tyckte jag var väldigt bra. Men också att boken är särskilt relevant ur ett bredare perspektiv. Och det här är med tanke på att endast 2% av jordens yta är städer. Men mer än halva världens befolkning bor där. Och jag var faktiskt tvungen att gå till Google och fråga lite inför vårt samtal. Och upptäckte att i den senaste urbaniseringsrapport som FN har publicerat, så står det att, ja men självklart, mänsklighetens framtid är urban. Och vi kommer att bli fler och fler som söker sig in till stora städer. Och det var någonting som jag reagerade på, som är att den största befolkningsökningen de närmaste 100 åren kommer att ske i de fattiga ländernas städer. Därför är det väldigt intressant att se det här, för ibland kan vi få väldigt mycket information och siffror via media, men vi får inga inblickar i människornas liv. Och det som boken gör är att det hjälper oss att komma närmare den här verkligheten som människorna har. Hur är deras liv? För mig var det intressant att läsa, för det fick mig att tänka, eftersom jag växte upp i Mexico City, så är det kanske inte så ofta man tänker, ja men hur är det egentligen att växa upp i en megastad? Det var ingenting som jag frågade mig någon gång. Tills att jag flyttade till Sverige, och så plötsligt hamnade jag i Malmö. Det var 300 000 invånare, och det kändes väldigt bra. Wow! Det finns parker, man kommer närmare naturen. Men i Mexiko var det inte någonting jag tänkte på. Men det gör boken. Det gör så att man ifrågasätter. Okej, men vad är verkligen det här? Hur är det att bo, växa upp i en megastad, och särskilt i slumområden? Jo, det var något som jag verkligen ville få fram. Att hur vardagslivet var och är på många ställen. Just det här med att vi gick över en gräns år 2000. Säger man att det var en gräns när människan blev urban, som man sa. Alltså fler människor bor i städer än på landsbygden. Så att det här är ju ett globalt fenomen, och jag tror att det är bra om man kan sätta sig in i vad innebär det här? Alltså hur blir livet i en sån här jättestor stad? För att något som vi inte kan komma ifrån är de här långa restiderna och resorna som påverkar människors vardagsliv väldigt mycket. Ja, och jag hade en fråga där, som jag är väldigt nyfiken. Vad är det som gör så att du ville bosätta dig där, trots alla svårigheter? Och hur var det att anpassa sig till det nya livet? För du hade ju ett liv innan, i Västerås. Vad var de största skillnaderna? Eller, det är klart att det fanns skillnader, men för mig är det väldigt intressant, för jag växte upp i Mexico City, och jag skulle aldrig ha åkt till Nessa, för att jag hade hört så många saker om Nessa, men nej, du kan inte åka dit, det är inte tryggt och inte klokt, du kan inte vara där. Men du valde att bosätta dig där. Men jag var 20 år när jag kom till Mexiko. Jag hade en helt annan inställning. Och som man brukar säga, kärleken övervinner allt. Jag tänkte inte på att det var liksom farligt det där. För mig var ju liksom Mexiko i sig var ju ett äventyr på något sätt. Jag kom till Mexiko 76, och då bodde jag på olika ställen i innerstan. Och allting var ju nytt och annorlunda, så att det var bara lite mer annorlunda. Kanske lite jobbigare att ta sig dit och ja, lite mer lerigt och blåsigt med sandstormar, och det var liksom, det är gradskillnader, men ja, det var väl min inställning att jag var intresserad av att bara suga åt mig kulturen och lära mig mer. För det var fascinerande att försöka förstå. Och det har väl alltid liksom varit någonting som var intresserat mig, att försöka förstå hur andra människor tänker och känner, och hur olika kulturer liksom skolar in oss i olika tankesätt. Så, för det hade jag mycket glädje av sen jag kom tillbaka hem. Alltså man ser ju
sin egen kultur också med andra ögon. När man har varit någon annanstans och liksom verkligen tagit till sig det tankesättet. Samtidigt så jag såg ju hur människor kämpade ju för att få ihop vardagen. Och det är ju någonting som är liksom giltigt överallt vad vi är i världen. Att, ja, man försöker liksom, trots alla omständigheter som kanske inte är så positiva, så försöker man ändå få ett drägligt liv. Mm. Det är någonting imponerande på mig, liksom, den här kreativiteten som jag såg hela tiden, att liksom lösa problemen. Kanske inte som vi hade tänkt. Så jag gick ju på, bland annat gick jag på konsthantverksskolan där då, på Silversmide. Och jag minns en dag, då sa läraren så här, ja, men när ni går hem nu ikväll så kan ni spana på trottoaren efter någon sån här metallband som kan ligga där. Så tar ni med er dem imorgon. Fasiken, vad är detta? Så, ja, men de är bra att ha när vi ska löda någonting. Så, och liksom min inställning var så här, va? Finns det inga verktyg för det där? Finns det ingenting man kan köpa i någon affär som är färdig? Men det var liksom så typiskt svenskt sätt att tänka att allting ska finnas färdigpaketerat i olika, liksom, man kan köpa en affär och då är det riktigt. Men här var det mycket, alltså man hittade lösningar på sina behov. Det imponerade på mig. Det tyckte jag var liksom väldigt spännande. Inte vara så fast i att det, liksom, allting är förutbestämt eller gjort av någon innan. Det fick jag med mig från Mexiko. Man är tvungen att vara lite mer kreativ. Ja, jag tänkte på någonting när du sa det här om brist på vatten. Jag kommer ihåg hur provocerad jag blev när jag flyttade till Sverige och såg att alla öppnade kranen och väntade tills att vattnet blev kallt. Ja. Jag fick panik. Jag var bara, men hur är det möjligt? Alltså det här är dricksvatten som går till spill och hur vågar de göra det här? Nu gör jag det, måste jag erkänna. Mm. För att det är sant att kallare vatten smakar bättre, men jag får lite ångest ibland. Och jag tänker tillbaka till den tiden när jag precis hade kommit och bara, jag kunde inte fatta, det är inte klokt. Att man kan vänta tre, om man bor ute på landet, ibland måste man vänta riktigt länge för att vattnet ska bli kallt. Mm. Och vad heter det med det vattnet? Det är ju helt otroligt. Det är ju sådana saker som vi tycker självklart att man har vatten i mängder. Man inte behöver spara på det. Men, nej, det alltså man får verkligen tankeställare när man ser hur människor måste leva på andra ställen och har det knapert. Hur upplevde du fattigdomen? Det är någonstans i boken där du berättar eller beklagar dig lite för att du kanske inte fattar det, hur fattiga de här syskonen du bodde tillsammans med var. Utan att du insåg det lite senare. Ja, och jag bodde i min pojkväns familj då, som de var 10 syskon. Och de hade varken mamma eller pappa. Det visade sig att senare att mamman levde men bodde på en annan plats. Och pappa var död, så att de hade ju ingen familjeförsörjare egentligen. Det var ju då min pojkvän, han var ju samtidigt student, så att de hade inte mycket pengar. Men medan jag bodde där så att det var ganska drägligt ändå för dem. Men jag har hört senare hur liksom fattigt det var under, liksom det gick upp och ner. Jag kan bara läsa ett stycke här. En av de här syskonen som var någonting 8 år någonting då, när jag bodde där. Alltså halvsyskon eller syskonbarn som var 3 år, och annars var de från typ 7 år upp till 18-19. Och den ena, den minsta systern, hon som heter Witsy, hon skrev så här: under hela lågstadiet var jag okoncentrerad, för jag var konstant hungrig och tänkte bara på mat. I skolan brukade jag leta igenom de andras väskor och ryggsäckar för att hitta något ätbart. Och när jag var 8 år blev jag avstängd en period. Jag hade tagit några bröd och läraren sa att jag måste komma till skolan med en vuxen. Men jag vågade inte säga något hemma för att inte bli slagen. Så jag bara låtsades gå dit varje dag.
Jag åt aldrig frukost innan jag gick till skolan. Några måltider existerade överhuvudtaget inte, för det fanns aldrig någon mat hemma. Under perioder kunde vi ibland köpa majstortillas att äta, och längre fram, om det fanns lite pengar, åkte vi in till Mexico City och köpte på sojapulver. Pulvret blandades ut i ett glas vatten och det livnärde vi oss på. Vi köpte också sojakött och sojabönor. Det var jättebilligt på den tiden innan det blev på modet att vara vegetarian. Vi var det en nödvändighet. Så det är hennes minnen och det kändes väldigt svårt för mig att höra det där sen efteråt. Att liksom, ja, att de hade upplevt sån svår fattigdom. Alltså det, och det, jag har pratat med en person som jobbar där ute också. Hon sa att många döljer ju den här fattigdomen. Alltså hela området har ju nu blivit en del av Mexico City, även om det räknas som en egen stad och Ciudad Nezahualcóyotl. Men och det ser ut som en stadsdel, men alltså många som har det knapert, de vill inte gärna visa upp det. Så att det, och det är väl så, det vill man inte skylta med. Men ja, det känns ju väldigt jobbigt på något vis att höra att de har haft den uppväxten. Jag vet, när jag bodde där, då vi pluggade ju, vi var ju som två studenter, pluggade och som, när vi kom hem då hade vi med brödpåsar och sånt, men jag hade ju egentligen ingen koll på hur deras vardag såg ut på dagen när inte vi var där. Så man, det är svårt att hantera. Mm. Och det är väldigt många av berättelserna som är hjärtskärande helt enkelt. Alltså det är de här människorna du har träffat och har åkt tillbaka och träffat och intervjuat. De berättar nästan alla om att de har varit med den här hunger. De har alla upplevt hunger och de har alla upplevt våld. Eller har haft någon typ av våld som är hela tiden närvarande i deras liv. Mm. Hur var det för dig? Upplevde du våld? För när vi tänker på Mexiko, och det har jag hört oftast, och det är anledningen till att jag var med och startade en kulturförening här i Skåne, för att man vill gärna visa att, men det är inte så att alla i Mexiko är narkoknarkare, det stämmer inte riktigt, och det är ju viktigt att folk som är här också visar det. För att skapa lite mer förståelse och också visa vad man här att erbjuda från sin egen kultur. Men hur var det för dig, för våldet finns? Upplevde du något typ av våld? Det finns lite i boken, men inte jättemycket. Jag kan inte säga att jag personligen upplevde våld, för att jag var ju också väldigt försiktig. För att jag blev ju varnad från alla håll. Gör inte det, gör inte det, går inte där. Ändå var jag ju lite lättsam på det viset, att jag gick genom stan på sen på kvällen för att ta bussar och sånt där. Men ja, jag vet inte, det kan ha varit också att det var i den åldern att jag kände mig liksom skyddad på något sätt. Och sen också som utlänning så har man ju en lite annan situation än vad man som är införd i landet så att säga. För att det upplevde jag ändå som en liten skyddande faktor, men jag hörde ju om andra om våld och det var ju liksom närvarande i folks, vad ska jag säga, tänkande hela tiden, att man skulle vara försiktig och så. Men det här du sa om att folk, inte bara alla mexikaner inte är knarklangare, men det är också liksom en del av den här boken, att jag vill visa en annan del av Mexiko. Jag vill liksom följa den här bilden, för att antingen har vi den här turistbilden med Cancun och stränder och ja, mexikanska hattar och lite sånt där. Eller också har vi det här med våld, knark, trafik och allting. Men det finns också liksom ett Mexiko som vanliga människor som kämpar varje dag för att förbättra sin verklighet och sin vardag. Och det är liksom lite dem jag vill lyfta fram i den här boken och ge en röst. Och det tycker jag är viktigt, att det liksom blir en nyansering där. Mm. Det tycker jag var väldigt viktigt i din bok, och det kan man verkligen se i allt det du skriver och alla de här intervjuerna. Att
Man kan ju tänka sig, och det låter ju ganska logiskt, att det är ingen som skulle välja att bo i en plats där ingen annan vill vara. Vem vill bo i en plats där det inte finns ren vatten? Vem vill bo i en plats där det inte finns avlopp? Det är ju egentligen ingen människa som skulle vilja det, men man gör det för att man är tvungen. Och jag tänkte på en sak, i boken finns en liten sektion som heter En kåkstad blir till. Och jag tyckte verkligen att det var en mycket korrekt titel, för den påpekar att en kåkstad inte bara finns, utan att det ligger en historia bakom och en socioekonomisk och inte minst politisk anledning till att den finns. Så där tycker jag, om du kan berätta lite mer om hur blev den här kåkstaden till Nesa, som är också en del om den här kampen, och hur blev den? Ja, alltså det var ju så att det började flytta in många människor som inte hade fick plats i Mexico City. I grunden var det ett problem på landsbygden att med fattigdom, så att folk började söka sig in till städerna och till huvudstaden. Och det fanns ju inte bostäder att få då inne i Mexico City. Och då började man se sig om efter ett område som man kunde slå ner sina bopålar och göra något skjul. Och då fanns det här området i närheten av flygplatsen, Benito Juárez. Och det var ett område som inte hade varit attraktivt för någonting tidigare. För att Mexico City, det byggdes ovanpå öar i en sjö. Och den sjön har under århundradens lopp dikats ut. Och då har vi, innan det så blev det också väldigt mycket miljöförstöring genom att salter drogs ut i lakades ur i marken. Så att det var ett väldigt ofördelaktigt jordområde som var fullt av salter där ingenting kunde växa. Man kunde inte ha boskap där, och det översvämmades då och då, så att ingen ville egentligen ha det där. Men helt plötsligt blev det attraktivt på grund av att det var bostadsbrist och folk började spontant flytta in. Till slut så insåg myndigheten att oj, det kanske lika bra att vi säger att det är okej att bo här. Och då blev det som en boom. Så att på 5 år så flyttade 500 000 människor in där. Så kan man förstå att det var lite kaos. Och man sålde de här jordlotterna hejvilt. Det spelar ingen roll att myndigheten satt upp skyltar att se upp, köp inte bara hur som helst. Det måste vara liksom legaliserat här och här. Men folk köpte, och sen så satt de med falska papper. Det visade sig att 3-4 familjer hade köpt samma jordlott. Och det var väldigt mycket problem. Men området bara växte och växte. Nu räknar man med att det bor 3 miljoner där. Så att det hände väldigt snabbt. Det är inte konstigt att man inte hann med då att göra alla de här urbaniseringsarbetena. Men myndigheterna gjorde inte sin del. Dels kontrollerade de inte att det var schyssta papper, kontrakt. Och dels så gjorde de inte den här urbaniseringen. De drog inte in vatten, avlopp och el och så vidare. Utan de lät någon betala en liten hacka för att låta bli, så att säga. Så att det var väldigt tuffa villkor för de som bodde där. Och transporter fanns det inte i början, så att man kallar det här området för sovstaden också. För det var ju hela familjen som flyttade in. Men männen åkte iväg på morgnarna för att jobba in i Mexico City i olika fabriker och olika arbetstillfällen som fanns där då, för här fanns inga arbeten. Och då blev ju kvinnor och barn kvar. Och kvinnorna fick ju försöka reda upp alla problem som fanns. Och gå till myndigheter och kräva skolor till deras barn, kräva vatten, kräva el och så vidare. Eller kämpa mot kriminella som ville ha betalt för att fixa grejer. Eller låta dem fixa lite illegala elstolpar. Det finns en väldigt inspirerande scen, på tal om det här med att kräva vatten, där en kvinna tar
det här är väldigt allvarligt och går och protesterar och här är ett väldigt intressant sätt att dra uppmärksamhet till sig. Vill du berätta lite mer om det? Ja, ja. För det var vanligt i den tiden då. Jag tror inte att det här så mycket makt nu. Det är inte lika starkt. Ja, nog det här du menar. Och på 50-talet, jag läste om i en minnesbok att kvinnor tog saken i egna händer för att de behövde vatten. De fick ju tvätta ute på gatan som jag har såg här på någon bild. Så att de var desperata och åkte in till nationalpalatset och väntade på presidenten. Och han skulle komma förbi och kom på att de hade inget plakat, ingenting att visa. Så en hade ett läppstift så då skrev de på kjolen. Vi vill ha vatten dragit där och så den andra fick stå och hålla upp kjolen så här så att det skulle synas. Så att det blev istället för en plakat på. Och de fick faktiskt lite vattenledningar tack vare det. Jättebra, på tal om kreativitet. Ja, det var ju kreativt. Yeah. Det var det. Yeah. Nu när du berättade det här om hur det var att åka till Nesa så tänkte jag på en väldigt, väldigt liten passage. Där jag verkligen fick en igenkänning. Jag ska bara läsa väldigt kort. Det står. För att slippa tunnelbanan och kunna ta en nattbuss som gick direkt till Nesa måste jag dock promenera genom de nattliga åtsliga kvarteren bakom Konstakademi mot saluhallarna i La Merced. För säkerhets skull gick jag mitt i gatan. Det var med lättnad jag äntligen skymtade eldarna där fattiga och prostituerade värmer sig i den kyliga kvällsluten. Då visste jag att hållplatsen var nära. Och jag tänkte på att det är ju väldigt intressant när man växer upp i en megastad. Alla de här sakerna som i en annan sammanhang skulle aldrig göra så att man känner en lättnad eller att man har det här tröst. Mm. Att det finns olika referenser och saker som för oss att känna att vi kommer närmare hem. Jag minns när jag bodde i Pantitlan och så ibland var det så mycket folk på tunnelbanan så att jag inte kunde se om vi var framme eller inte. Men jag kunde känna lukten av avloppet, avloppsvatten och kanske, ja, det var alltså det här bajslukten. Och jag kände, jag var snart hemma. Och man tänker nu, det är ju sjukt. Men det är ju väldigt intressant att man utvecklar de här referenserna. Och man känner, men jag är hemma. Du fick en positiv referens där. Och det var ju de här kriminella och prostituerade som värmade sig där. Och, det gör det så att du fick lite tröst och kände, men det är snart hemma. Och det är ju så, det är också en del av... Nej, men det är de också sina uppgifter. Jag känner mer att nu finns det folk i närheten i alla fall. Och det är ju dina på något sätt. Det är också folk som du är också en av dem. Så man känner inte någonting. Det är inte några konstigheter utan det gör så att man känner hemma. Vad skönt. Ja. Och det skulle man inte, jag tror inte att någon kan förstå hur det är att uppleva en sån sak om man inte har bott i en megastad eller en stad som har så många sociala problem och fattigdom. Mm. Nej. Och icke fungerande avlopp och det här förorening. Det är också någonting du pratar om och det är kanske för att jag har en bakgrund i humanekologi. Men jag reagerade varje gång du beskriver någonting som har att göra med naturen och det är väldigt mycket natur också. Men du skriver om gröna ytor som inte riktigt finns. Nej, det handlar inte om att planera in någonting utan det här var ju bara att de sålde massa tomter. Det fanns ju ingen tanke på hur människor skulle leva sitt liv där. Och hur att lägga in grönytor eller platser för barn att få vara på och leka på. Det fanns ju inte utan barn berättade här hur de tillbringade liksom. Ja, men gatan var ju deras lekplats och det fanns ju inte tv heller på den tiden. Jag kommer faktiskt ihåg att vi betalade typ en krona så kunde man få titta på tv hemma hos någon granne där. Det var ju inte så många som hade tv. Men nej, det fanns ju inga sådana ytor för barn. Det var ju väldigt skräpigt överallt. Det fanns ju inte sophämtning
som mäktade ta in allt det skräp som producerades, utan där fanns det ju högvis dagligen. Hur var det för dig som svensk, för du kom ju från Sverige och här har vi mycket skog och allt naturtillgängligt på ett annat sätt. Hur var det för dig som svensk att inte uppleva naturen på samma sätt och som människa? Kände du någonting? Det var väl något som jag saknade, speciellt i det här området då, med Savalkojotl, som var så sterilt. Liksom. Det fanns ju nästan ingen natur. Vi försökte ha, vi hade något träd, ett taligt träd som växte, men många växter klarade sig inte, för det var så dålig jord helt enkelt. Det var saltpeter och det var salter i marken som tog knäcke på det mesta. Så fanns ju knappt ens gräs. Och du beskriver ju flera av de här som jag pratat med och intervjuat också, hur lite växtlighet det var. Även om när de kom dit, då var det ju fortfarande ändå liksom ett något slags område med lite sjöaktigt med sjöfåglar fanns det. Och mycket insekter, men det var inte liksom ett område som man ville bosätta sig i direkt, för det var ju väldigt sterilt. Så att vi brukade gå bort mot bergen. Mexiko ligger som en gryta och så är det omgivet av berg och vulkanberg. Det här låg väldigt nära de här yttersta, jag ska säga, småbergen då. Och där fanns det lite växtlighet och där, på den tiden då hade ingen riktig kyrkogård, så att de hade liksom gjort om en äng till en kyrkogård. Så det var lite här och där bland turorna, så satte kors och här var som en begravningsplats, och det var nästan den enda platsen med lite växtlighet. Så det var väldigt sterilt. Och det, jag ska se om jag hittar det här. Det är en kille som växte upp här som berättar just om hur det blåste fint damm. Jag tappar bort det här. Det blev översvämningar på under regnperioden, och under torrperioden då blev det som ett fint damm som lade sig på allting. Jag hittade inte det här. Men han berättade just om att det lade sig till och med på maten som de skulle äta. Så de hade en teknik där de försökte med skeden dra bort det översta lagret av det här liksom jorddammet på maten för att kunna äta. Så att, det var inte så trevlig omgivning helt enkelt. Nej, absolut inte. Jag fick också ett minne när jag läste det här passaget också. En gång när jag var liten så kom det askan från den här vulkanen på Popocatépetl. Och vi skulle grilla och allt var klart. Och all maten var färdigt serverat. Men då kom askan, den här askan med ring. Och eftersom vi inte hade så mycket pengar så kunde vi inte bara slänga köttet och göra om. Nej. Så vi fick ta bort det yttersta laget och åt det. Och det var hemskt. Jag fick så mycket ont i magen. Jag tror jag var kanske 9 år och grät hela natten. Oj. Över att vi hade ätit upp askan. Så man önskade att man inte hade gjort det. Men sånt händer. Han vittnade om att nästan alla barn hade någon slags magåkommor. Det var kanske just på grund av det här fina dammet som kröp in överallt. Ja. Och nu börjar vi närma oss tiden när det är dags för att öppna för frågor. Nu har vi inte hunnit berätta så mycket om läget inne i stan. Exakt, vi kanske kommer in om det inte finns så många frågor. Ja. Men är det någon för det försökte jag också ta upp här. Ja. Med gentrifieringsproblematiken inne i city. Att för nu har vi sedan 2000-talet, kan man säga början där, så håller de på att rusta upp. Mexiko har ju en av världens rikaste män som heter Carlos Slim. Och han har då köpt in sig på ett antal fastigheter inne i stan. Och har sagt då att han ville rusta upp för att han har väldigt mycket fina minnen från Mexico City och vill inte att det ska förfalla.
vilket vi håller på att göra. Så att under de här 20 åren så har många fastigheter har ju renoverats, men det har ju blivit en slags gentrifiering, det vill säga att de hyresgäster som har bott där innan, som har varit väldigt fattiga, som har bott i hus som har varit i dåligt skick och betalat nästan ingenting i hyra, de har ju blivit tvungna att flytta eller skrämts iväg. Och det är någonting som håller på väldigt mycket nu, så jag skulle gärna bara läsa här. Jag var på ett möte då, ett hyresgästmöte, och då är det en representant för hyresgästerna som heter Raimundo, och han berättar så här. Raimundo inleder med att berätta att föreningen råkade ut för ett hårt slag. En hel fastighet på Hostos Sjärragatan tömdes och 18 familjer vräktes från sina bostäder 3 dagar tidigare. Ett 60-tal beväpnade män tog sig in i deras fastighet på fredagsmorgonen och tvingade ut de sönderruckna hyresgästerna. De flesta hann inte ens plocka ihop några tillhörigheter. Deras bohag kastades ut på gatan av inkräktarna. Det värsta var att gärningsmännen hade polisskydd, säger han. De drabbade hyresgästerna står bleka och sammanbitna utefter väggarna i portvalvet medan regnet smattrar på innergården. Flera har tillbringat de senaste nätterna i parker. De är fortfarande chockade. Raimundo ger dem dessutom bannor för att inte vid förra mötet ha informerat de andra i föreningen om hur allvarligt läget var. Om att de tidigare den veckan hade tagit emot hot om våld och att en hyresgäst hotats med beräkning. Hade vi haft den informationen hade vi gjort en annan bedömning av läget och kunnat hjälpa till, säger han. Nu måste vi göra om vår strategi. Det är väldigt viktigt att alla kort finns på bordet, kamrater, om vi ska kunna bistå varandra på bästa sätt. Det är helt klart att beräkningen är olaglig från början till slut, slår Raimundo fast. Alla papper var falska och ogiltiga. Kanske de har mutat någon domare att skriva på. Vi kommer att lämna över en protest till ombudsmannen för mänskliga rättigheter, säger han i bestämd ton. Ja, det är så läget är nu, att folk skräms bort ifrån sina bostäder. Och ja, det är en liksom balansgång för att inte heller dra till sig polisvåld. Men jag har ett positivt fall, och det är Stina. Jag tänkte ju säga, det är väldigt bra i alla fall, att det finns en berättelse som har lyckats. Ja, det är den här kvinnan Kristina som jag nämnde, som har lyckats få sitt boende klart. Och jag hade här står hon i sin nya lägenhet och ser glad ut. Efter för många års kamp var det? Ja, hon var 30 år och hon tänker inte ge sig ändå, så hon fortsätter att kämpa. Så att det finns liksom en levande rörelse där som försöker stå emot det här trycket från att bara lämna centrum. Och det vore väldigt synd, för att det de påpekar just i den här rörelsen är att centrum är en levande stad. Men de här områdena som då har renoverats, där blir det bara som en kuliss. Alltså vanliga små, fina små butiker, de byts ut till 7-Eleven ungefär. Att det är så här butikskedjor som tar över. McDonalds och allt. Ja, så det blir det. Att, tidigare så var det så att man hade affär där nere och så bodde man en trappa upp. Så affärsinnehavarna, de bodde ju också i stan, och då var det liksom en levande miljö. Yes. Du beskriver flera fall där. Och det och mycket mer. Och jag tänkte att den här frågan, vem är egentligen som för utforma staden? Och vem är staden för? Så. Om ni vill veta mer, finns det mer här? Och med det så ska vi kanske öppna och se om det är någon från publiken som vill ställa någon fråga. Kommer ni på någon fråga? Kommentär också går bra. Ja, jag tänkte en fråga som har med dina fotografier att göra. Ja. Ibland så hör man ju fotografer tala om att vissa platser och vissa landskap har särskilda ljusförhållanden som man måste tänka på och anpassa sig till och sådär.
Mexico City. Ni har ju talat om luftföroreningar och aska från vulkan och sånt där. Tycker du att som fotograf finns det vissa särskilda villkor i Mexico City som du måste tänka på och förhålla dig till som fotograf som gör det annorlunda än att fotografera i andra städer? Jag har nog inte tänkt specifikt på det. För att jag jobbar mer dokumentärt, så att för mig var det viktigt liksom att vara snabb med kameran och hinna fånga en situation. Men det är ju väldigt, alltså, det är inte bara Mexico City, utan det är väldigt starkt ljus. Liksom. Det är sådana kontraster, så det gör det ju svårt att fotografera. Att få med både ljusa och det mörka, skuggorna. Det är lite knepigt, men som sagt, jag har mer liksom fokuserat på det här att fånga än ett ögonblick. Ja, jag ska bara tänka ut min fråga. Nej, men jag var nyfiken på det här med personerna som du har intervjuat igen nu. Och vad de berättar om förändringarna i Nesa. Och har de bott kvar där hela tiden? Och jag tyckte det var spännande att följa samma personer. Och jag är bara nyfiken på att höra mer om det, helt enkelt. Ja, det är lite olika. Dels har jag följt den här familjen, och så har jag följt grannar, och så har jag följt några människor i city. Och jag tycker det är ganska intressant att se hur deras öden på något vis speglar Mexikos problematik och historia. En, han åkte upp till USA och skulle försöka ta sig över som sån här mojave. Han var illegal immigrant, blev av med ett ben. En annan åkte utomlands och levt lite kringflackande liv och tillbaka i Mexiko och försöker liksom ha bearbetat det här traumat på något vis med en svår barndom, fattigdom och med små möjligheter att liksom kunna styra sitt liv. Och så har vi den här Pandero, en sån här ligaledare som utövade väldigt mycket våld när han växte upp, som så att säga tog igen på andra det som han hade problem med. Hur han resonerar, han liksom har blivit en musiker och fått familj och förstått liksom hela den här processen som han då var inne i när han skulle hota andra och var beredd att mörda i stort sett. Och levde på droger. Att det är intressant att se hur mycket av de här upplevelserna ändå speglar historiska och problem och sociala problem som finns utbredda i Mexiko. Det tycker jag nog. Egentligen skulle man inte behöva ha någon annan historik än bara det som människor berättar, för det säger så väldigt mycket. Det tycker jag själv är väldigt intressant att höra, jag ska säga, de här vittnesmålen från individer, hur det blir som en kör av röster som bygger upp en bild av ett samhälle. Och där har jag också varit lite inspirerad, måste jag säga, av Oscar Lewis, en amerikansk sociolog och antropolog som gjorde sådana djupintervjuer av människor i Mexiko på 60-talet. Så jag har lite citat från honom som förord där till mina kapitel. Och det tyckte jag var väldigt intressant sätt att och få liksom lära känna ett land. Jag tänkte också på, har du hållit kontakten med dem hela tiden eller liksom har du sökt upp dem igen? Och sen tänkte jag på vad du tycker och
vad de tycker om de stora skillnaderna i Nesa då på 70-talet jämfört med nu 2022. Eller hur platsen har förändrats, vad är de stora liksom sakerna, hur platsen har förändrats och... Alltså, så att rent fysiskt så har det ju blivit bättre. De har fått asfaltering. Nessa är ju som en stad som har 4 universitet. Alla har skolgång. Det räknas inte längre som marginaliserad. Så att alla de bitarna av ett samhälle som fungerar finns ju på plats. Men däremot så upplevde jag en väldigt misstro mot politiker och att politiken skulle kunna förändra någonting och göra det bättre. För flera av de som håller på med kultur till exempel, det finns liksom inget stöd för kultur och det finns väldigt lite möjligheter till sånt utövande och deltagande för människor i sin, liksom att försöka ändra sin situation. Det är väldigt svårt eftersom politiken har tyvärr fortsatt att vara väldigt korrumperad. Och det märkte jag. Jag var ju där som valobservatör 2018. Och den här liksom misstron, hopp, liksom, sista kapitlet kallar jag mellan hopp och hopplöshet. Alltså, man vill tro på framtiden, men samtidigt så är man lite misstrogen mot att det går att förändra någonting. Men det var ju ändå positiv utveckling med att vi såg i USA liksom, att där blev det väldigt konfrontationer med i deras valrörelse, men i Mexiko så blev det ändå ett godkännande av valresultatet direkt på valnatten. Det var en vänsterkandidat som vann valet och deras företagarorganisation gick ut omedelbart på valnatten och sa att ja, men vi gratulerar till valsegern. Och det var liksom inte tal om att det skulle bli något tjafs om det. Och det var ett stort steg framåt ändå för demokratin och det var ganska högt valdeltagande. Och ett jordskredsseger för just den här kandidaten. Då. Så att man ser ändå att det finns positiva tecken. Att folk tror ändå att det kan bli förändringar. Så vi får väl se, det får vi framtiden utvisa. Mm. Jag tror också att det är väldigt mexikanskt det här med att inte tro på institutionerna och politiken. Alltså med vår historia är det jättesvårt att göra. Jag tror att man får tro på sig själv. Mm. Och man tror på makten och den sociala rörelsen. För det är ju där allt ligger. Så nu när det var val här i Sverige så såg jag att det var väldigt många som var besvikna. Och så sa jag till min partner: jo, men jag tror inte att människorna i Sverige förstår att om man slutar kämpa för det man har fått, så försvinner de sakerna man har fått. Och jag tror också det är någonting väldigt mexikanskt på det sättet att vi har fattat att man hela tiden måste kämpa för att de sakerna vi har åstadkommit inte försvinner. Man såg att det var ju fler som var rädda för polisen där än rädda för brottslingar. Och det var ju lite märkligt ur svensk perspektiv. Ja, det är svårt att göra sig så om. Så det är en misstro mot institutionerna där. Men vi får se. Det kanske blir bättre. Det stora hotet är ju våldet och knarkvåldet och att knarkmaffian har liksom infiltrerat så långt in i maktens korridorer. Det är ett stort problem, så det finns att göra. Hinner vi ta en sista citat från Ulrika? En sista? Ja, jag tror att det är lite kort. För det är någonting jag verkligen bär med mig efter att ha läst boken. Den här paragrafen tyckte jag var väldigt bra. Och den ger oss också en koppling till det som kommer efter, som är vernissaget. Och Ulrika skriver det här i samband med talesättet som säger att en bild säger mer än 1000 ord. Men det kanske inte alltid är så. Så Ulrika skriver så här:
Den inre verkligheten, den kanske viktigaste aspekten, syns sällan på bildens yta. Det som rör sig inne i människors huvuden, känslan av utsatthet och vilsenhet i ett enormt monotont stadslandskap utan särskiljande kännetecken. Otryggheten som att inte ha jobb eller ens mat i huset eller att ständigt vara rädd för kriminella. Den tyngande känslan att ingenting går att förändra eller att det är oöverstigligt svårt. Alla dessa föreställningar vi har om oss själva och världen och hur vi tolkar verkligheten. Allt detta som i sin tur påverkar våra drömmar om framtiden och våra möjligheter att kunna uppnå dem. Så. Tack. Det var väldigt vackert.